aldrig tycks ha en särskild mening. Hennes ord en värmande nyans, känslan av en självförening står fram med pregnans. Om hon kunde tänkas låna alla flickor något av sin mjuka charm, ja, alla grabbar skulle tråna och stå hopparna och erbjuda sin arm. Vågar man så vinner man den rätta, frågar man så vinner man ett svar. Den som prövat kan berätta, flickor något av sin mjuka skär.